Hej och välkommen till dag 12 av 40 dagar med Jesus. Jag hoppas det går bra för dig med dina listor, att du gör det här som vi ska göra varje dag för att komma närmare honom. Och idag tänkte jag faktiskt tala om att höra Guds röst. Och du som är förälder, talar du med dina barn? Det är klart du gör. Skulle inte Gud tala med sina barn? Och nu är det faktiskt så här att Gud låter som du. Du kanske förväntar dig att Gud ska låta som mullrande åska eller klart åtskild från din egen röst. Jag tror att de flesta har hört vår motståndares röst när han försöker fresta oss. Hur låter han? Jo, han låter som du. På samma sätt är det vanligtvis med Guds röst. Jesus säger att fåren känner igen hans röst. Hur känner vi då igen hans röst? Först och främst måste du ta dig tid och lyssna. Lyssna efter vad som sägs. Kom ihåg att allt Gud säger är kärlek. Ingen fördömelse eller något negativt. Även när han kommer med kritik så är det i en positiv anda och med en lösning. Lever du nära honom kommer mycket av dina egna tankar att vara influerade av honom. Så att de tankebanor du har är faktiskt gudomligt inspirerade. Börjar du försöka lyssna till honom kommer du att bli bättre och bättre på detta. Hans helighet kommer att prägla dig på ett sätt som är svårt att beskriva med ord. En bild som kan hjälpa är att när du kryper upp i hans knä och börjar en dialog med honom. Ställ frågor. Förvänta dig svar. När du märker att tankar kommer som du absolut inte kunde tänkt ut själv, då vet du att det är han som talar. Gud kan avslöja saker om andra för dig som du behöver veta för att kunna behandla personen i fråga på ett korrekt sätt och kärleksfullt sätt. Men det här är ofta en hemlighet mellan dig och Gud. Ingenting du ska sprida vidare till någon annan och definitivt inte till personen i fråga. Jag fick ett sånt exempel för ett tag sedan om en viss person som betedde sig på ett väldigt speciellt sätt, och det Gud säger till mig är att den här personen, han är lurad, han lever i en lögn, det är därför han beter sig så som han gör. Men samtidigt så var det ingenting som jag kunde gå in och göra någonting åt. Men när jag får en förståelse för varför personen beter sig, så kan jag också agera på ett annat sätt och kunna agera utifrån Guds perspektiv. Gud har också känslor. Och fråga hur han känner inför vissa saker kan faktiskt ge dig häpnadsväckande svar. För Gud älskar sina barn och han lider med oss och så vidare. Så fråga gärna, hur känner du dig, Gud? Hur känner du dig? Att samtala med Gud kräver ett engagemang från din sida. Du kanske måste stänga ner störande ljud och intryck runt omkring. Men resultatet är fantastiskt och något som man absolut inte vill gå miste om. Vi kommer framöver att göra några övningar som underlättar detta. Så jag vill avsluta med att be. Fader, du ser vad vi har talat om. Vi vill höra din röst, vi vill höra dig tala till oss. Vi vill kommunicera med dig, Herre. Och Herre, jag ber, Herre, att du ska hjälpa våra stapplande steg här så att vi får komma igång med den här dialogen med dig, Herre. Så att vi får höra din röst, men också att vi kan ha en väl fungerande dialog där vi ställer frågor och vi får svar. Så att det kan bli ett meningsfullt utbyte i ett samtal, Herre. Så Herre, tack för att du hjälper oss på den här stigen, på den här vägen. Amen.